Okej, nu är vi i Kiruna. Vi har alltså åkt 166 mil. En jäkla resa vi gjort. Och men nu är vi egentligen framme och vi har ju fått ett tips om ett ställe som, men Niklas, du och jag känner till det. Vi kommer ju härifrån Kiruna och har besökt det här kaféet jättemånga gånger. Ja. Det är alltså Café Safari. Jättekänt ställe här i stan. Jag hade ingen aning om att det hände saker i det här huset. Men vi har fått ett mail från en anställd och det är flera anställda som har berättat om jättehäftiga grejer som händer där. Jag kan bara ta lite kort vad hon har skrivit här. Och, byggnaden är från alltså 1905, så den här är ju, vad blir det, nästan 120 år gammal byggnad. Så det är ju en rätt så gammal byggnad ändå. Det har varit både bostad, fotoateljé och sen har det varit massa andra aktörer i det här huset. Men typ de senaste 20 åren så har det varit ett café. Men nu är det slut med det här. Verksamheten har man stängt ner, tragiskt nog. Och det här huset vi ska få utreda nu kommer att rivas. För allt det här ska ju rasa ner i den här gropen som i och med att LKAB, ja, ni vet, under här så rasar det sakta men säkert mot centrum. Så man har ju flyttat hela centrumkärnan söderut egentligen. Och det här huset ligger ju i rasrisken. Så det här ska ju också tyvärr, eller hela marken här ska ju bort. Det är så jäkla konstigt det här när man sätter sig in i att hela staden var flyttas. Alltså alla era minnen, alla uppväxt, alltså allting ni har gjort här när ni har vuxit upp bara är borta. Jäkligt sorgligt. Nej, men det är ju som jag sagt, det är ju sorgligt som fasiken alltså. Själva den här bilden av Kiruna, hur det såg ut när man stack härifrån. Och det har förändrats så mycket så man blir lite så här, vad är det som händer? Och ett nytt centrum dyker upp. Bara det för min del är ju också så här, det är en ny stad. Helt ny stad. Det är som att ni aldrig har varit här. Nej. Det är som vi aldrig har bott här. Nej. För att allting är bara borta. Nej, precis. Det är jättemärkligt. Så att nu är det verkligen så att det här är sista och enda chansen vi har och någon har ever att utreda det här huset. För det här kommer inte finnas kvar. Så att vi får se nu vad som händer ikväll när vi ska utreda det. Jag kan ju läsa lite om vad de har skrivit här. Som sagt, en anställd hör av sig. Men vi har det klassiska att man hör steg till de som går i byggnaden. Framförallt kanske på övervåningen när de sitter där nere, att de hör någon som vandrar uppe på golvet där. Det som är intressant är att de hör hur någon går. För det finns ett trapphus där också. Man hör någon gå mot trappan, men det är ingen som går ner för trappan. Det är lite speciellt ändå. Och det betyder också, vi vet om, att den här trappan är en lite mer nybyggnation. Den fanns inte tidigare. Men, så det kan ju vara, för det var ju bara ett golv innan. Så det är som att de bara fortsätter gå på golvet, de kommer aldrig ner. Så det är häftigt. Många gestalter, både på nedervåningen och ovanvåningen har man sett hur någon står. Det finns ett omklädningsrum på andra våningen där man då har sett en man stå med skjorta och byxor. De håller på att byta om och tittar de uppåt och ser han bara för en snabb sekund och så försvinner han. Bagan här har hört hur någon kommer in i kaféet. Till och med så att hon tror att det är en person där inne som drar kniv och går runt i byggnaden. Alltså då förstår man ju hur jäkla tydligt man hör hur någon kommer in då. Men ingen var ju där då. Och så finns det en toalett på bottenvåningen där en lampa tänds av sig själv och släcks också. Så elektricitet som ändå kan påverkas. Så vi har ju mycket klassiska saker men även sånt som sticker ut lite grann. Och mycket med gestalter, steg. Så jag tänker här blir det att fokusera med mycket övervak, så mycket vi kan egentligen. Det är inte en jättestor byggnad. Nej. Det är egentligen bara 2 våningar. Ett kök, en entré, en liten fikadel och sen en ovanvåning där det är en liten fikadel då. Så ett par kameror och sen mycket fokus på ljud och verkligen sätta ut så mycket instrument vi kan för att försöka dokumentera det här. För det här är sista chansen. Nej, men det jag menar, vi får vi också se hur det ser ut där inne. Vi vet ju inte, finns det bordar och stol kvar? Alltså, vi har ingen aning om det är bortplockat. Ett café har ju kylar och frysar och jag kan tänka mig att det är ett högt elektromagnetiskt fält här inne. På grund av att är det frysar och kylar till exempel och de är fortfarande igång, då har vi ett högt EMF. Och det här gynnar faktiskt energin väldigt, väldigt mycket. För vi har själv tagit med lite speciella grejer nu. Vi har nya instrument vi ska testa. Vi har EMF-pumpar, EM-pumpar som vi kan slå igång.
och gynna dem ännu mer på olika platser. Men hur funkar det då? Om det är ett högt EMF, kan liksom den energi som sägs finnas på platsen använda det på något sätt? Teorin är så att höga EMF gynnar energin, de kan äta av dem, om man säger så. Ja, just det. Och det är lite grann som vi har märkt när batteriet tar slut eller vi börjar bli trötta. Här finns det hur mycket energi som helst. Och nu är det ju så här, vi kommer gå in här. Vi kommer också ställa frågorna, tycker jag. Vart tar ni vägen när allt det här jämnas med marken? Och vad tycker ni om att det här rivs? Ja. Vi sitter utanför Café Safari. Vi ska ju träffa ut Maria som ska berätta lite mer. Ja, just det. Men jag ser det nu jag sitter, att det bränner i min nacke just nu. Och jag har ingen aning om var fan det här kommer ifrån. Det är cool. Jag vet inte om man ser det. Har du någon linje med? Nej, kolla på det här. Jag känner bara när vi pratar om det här nu. Ser någon någonting? Nej. Är det varmt på nacken? Det känns som att det bara bränner som ett Det aluminium. känns som att det ser lite så här rödflossigt ut. Jag vet inte om det syns i kameran. Och vi har ju som inte plockat upp några instrument. Känn på nacken. Känner inte du att det är varmt? Det är jävligt Hett varmt. alltså. Ja, riktigt Fan, ser du Från bara prata om det? ingenstans. Nej, för jag kände bara hur det bara som tokvarmt. För du börjar ju nämna energierna. Det här tycker jag båda är jäkligt gott ändå. Ja. Och som sagt, vi sitter bara ett par meter ifrån huset här. Men jag tänker vi möter upp Maria. Ja. Hon får berätta mer om vad de upplevt här. Lenny, är du kvar? Och Jag sitter i bussen och tanken är väl om ni får kontakt med någonting där. Gärna ett namn då såklart. Så kommer jag försöka kolla upp det. Jag gör en sökning och ser vad jag får fram för någonting. Och vi har ju kontakt via walkie-talkies. Yes. Yes. Och du kommer ju se oss ifall, när vi väl går in sen. Exakt, när vi sätter exakt. upp övervaket då. Ja, för det här är ett av de ställen där vi kan lägga upp övervaket. Ja. Vi är så nära. Och jag tycker det blir intressant. Vi kommer också testa en helt annan grej. Vi kommer lägga en återkamera här inne sen. Och då tycker jag vi ska dra igång de här EM-pumparna. Och bara fylla huset med så mycket elektromagnetiska fält där inne. Så får vi se, för den här kan skicka bilder till oss när vi sitter i bussen. Vi behöver inte vara inne i rummet. Det här blir riktigt häftigt. Så är det något som rör sig så hoppas vi dokumentera det med video. Och som sagt, vi får inte glömma bort, det här är the one and only chansen att faktiskt försöka dokumentera någonting här. För det här kommer inte finnas kvar. Ingen annan kommer kunna göra det här framöver. Det här är sista chansen att det som finns kvar här har chansen att förmedla någonting till oss. Stort hål. Det är Verkligen. det kommer bli. Ja, jag är så jäkla glad att vi har chansen att hänga med på det här. Eftersom det också är, som du säger, sista liksom. Men det kommer inte finnas någon. Nej. Hela stan kommer ju vara borta, så det är, Ja, det är sjukt. det är så jäkla sjukt när man tänker på det där. Galet. Men vi går in i klass. Ja. Träffa upp Maria. Yes. Hallå, hallå! Hej, Hej, Tony. Maria. Hej. Hej. Tack för att du fick komma hit. Kan inte du berätta, ni har upplevt massa saker här på Safari. Jag och Niklas är födda och uppvuxna i Kiruna. Vi har varit här väldigt mycket som små. Och vi fick ett jätteintressant mejl från dig. Kan du berätta lite, vad har ni upplevt och kan du ta oss till de platserna där det har hänt? Vi kan ju börja med när man kommer hit på morgonen. Man är ensam. Bagaren kommer ju alltid hit först, ganska tidigt på morgonen. Imorgon när jag kom hit så jag parkerar bilen här nedanför huset. Så går jag förbi fönstren och så hör jag hur det sitter, alltså hur folk pratar här inne. Jag hör att det är folk som har en konversation, men jag hör inte vad de pratar om. Jag hör den ganska långt, ända tills jag kommer till dörren. Vi går in på baksidan, öppnar dörren, så är det helt tyst. Det är intressant. Är det flera som har hört det här att man hör någon som pratar och är här inne? Ja, ordinarie bagaren har också hört det en gång. Har ni sett någonting här inne när ni har stått och arbetat? Typ några skuggor eller något som rör sig här? Ja, vi kan gå in i diskrummet. Ja. Här ser man ofta. Här står man och diskar, man plockar disk. Då ser man en mörk skugga som står i trappen i ögonvrån. Men när man tittar dit så är ingenting där. Man kan tänka att det kanske kan vara någonting mörkt, men det är ingenting. Vi har haft 2 röda typ brevlådor, men de är ändå inte svarta. Men det är ju någonting mörkt man ser där. Som bara står där eller som tittar eller som kommer ner mot er eller som bara står och Det är observerar? som att den är stilla där. Man ser bara att det är någonting mörkt. Just det. Var det fler som upplevt det också? Alltså framförallt när man står här då? Ja, eller? det har jag hört från några stycken som brukar stå och jobba i disken. Att de också har sett en skugga. Eller någonting mörkt. Är det något mer som har hänt här i diskdelen eller köksdelen? Så att säga? Nej, men det är väl i köket. Här har vi också haft bageridelen. En träbänk,
ungefär så där stor. Och när man står här och jobbar så känner man att det är någon bakom axeln. Alltså att det är någon som står och tittar på en. Och så är det som spegel, man ser som spegelbilden i glas. Så ibland man får för sig att det är någon där, men man vet inte om det är någon eller om det bara är någon konstig skugga eller någonting. Men man har den där känslan av att man är inte ensam här på morgonen. Helst inte när man är ensam. Har någon föremål flyttat på sig här inne? För ni har ju väldigt mycket grejer. Nu håller ni på att tömma ut i och med att huset ska ju rivas och verksamheten ska ju tyvärr lägga ner och ni gör av med mycket grejer. Men är det så att det som finns kvar, är det någonting här som har flyttat på sig eller som har flugit ner från hyllorna eller någonting sånt som har ni upplevt? Nej, det tror jag inte. Inte vad jag har hört i alla fall. Finns det fler områden här förutom köket? Eller har ni upplevt mer i köket som sticker ut förutom det här närvarokänslan att det är någon som tittar på en? Nej, men det bagaren berättade till mig när hon också var ensam här på morgonen. Vi låser ju alltid bakdörren när vi kommer hit på morgonen för att man vill ju inte att någon ska komma in eller så. Och då hör hon verkligen hur någon öppnar dörren och stänger dörren. Så hon tar en kniv och går runt för att hon tror ju på riktigt att det är någon här inne. Men hon hittar ingen. Lampan här inne. Vi släcker ju alltid ner allting på kvällarna. Så tar vi ett varv runt kaféet, kollar så att allting är släckt och alla fönster är stängda. Och den här lampan brukar vara tänd ibland. Är det en sån här rörelsesensor? Eller? Nej, det är en av- och på-knapp. Intressant. Det har hänt någon gång. Den har varit tänd. Fast man vet att man har släckt den. Så nu är vi ju i den delen där man sitter och fikar. Det är ju 2 våningar här. Har ni upplevt någonting precis här? Ja, vi brukar sitta här nere och äta middag på kvällarna. När alla gäster har gått hem. När vi har stängt. Då kan man höra uppifrån någon stol som dras lite grann över golvet. Knackningar i golvet. Det kan ju också vara för att det är ett gammalt hus, men man vill ju gärna tro att det är någonting annat. Är det riktiga så här som att det är verkligen Ja. typ en sån rörelse där uppifrån? Ja, precis. Det var en kväll också när några satt här och hade lite trevligt. Då hör de väldigt tydliga steg från ovanvåningen. Kanske 4 steg som går mot trappen och sen så stannar den. Och sen hör de inget mer. Ingen kommer ner? Ingen kom ner och ingen var där uppe. Det var bara de 4 som satt här nere. Så det är mycket med att man ser, man känner och också nu då att man hör någon som rör sig här. Ja, precis. Och mycket knackningar, men det vet man inte vad det kan vara. Det är en trappa här. Ska vi ta oss uppåt eller någonting här du vill berätta om just med den här trappen? Om ni har upplevt något? För det var ju i och för sig steg här som ni hörde, men... Nej, det är nog ingenting där. Vi kan gå upp. Jag tänker just på de där stegen. Ska vi kika? Ja. Den här trappan har ju inte funnits med sedan början. Utan det är ju en tillbyggnad när de byggde om kaféet i början på 2000. Och de här stegen som de hörde nerifrån, de gick och så slutar de precis var trappen börjar. Så jag tänker att det kanske har någonting med det att göra. Att det har varit som en vägg. Att de kom inte längre än så. En bra teori där. Alltså shit vad yr jag blir här uppe när jag står. Alltså, men jag ber Lenny komma med natten. Alltså jag vet inte vad är det vanligt att du känner att man blir här? Nej. Du har inte hört någon annan berätta om det? Nej. Jag tänker om det har någonting med det att göra när jag berättar att man glömmer bort saker. Ja. Att det kanske är den känslan man känner. Jag kände direkt att vi kom in. Och nu när jag kom upp här så var det bara som att man blev full. Alltså bara så här, allting bara snurrar till. Det tycker jag är jätteintressant. För då vet men nu när du säger det, alltså när man går här, man ska gå ut med mat. Det är som att golvet lutar. Ja. Fast den kanske inte gör det. Det har vi inte ens kollat upp. Nej. Nu när jag börjar tänka efter så, Ja, just det. så kanske det är någonting sånt. Precis. Att det kanske inte är ojämnt golv utan det kanske är någonting annat. Vi håller på att gå runt här, vi precis nästan börjar gå runt med dig Maria och det börjar hända lite intressanta saker. Direkt jag kom upp här nu, det bara snurrar till ungefär som att man är full. Jag kände det faktiskt först när vi kom in i byggnaden att det snurrar till och vi har ju varit med mycket, vi har gjort mycket
Och då känner man igen de här typiska grejerna som brukar hända på ganska aktiva platser. Att man känner att man blir yr av någon anledning. Varför vi blir det får vi se senare. Niklas, du börjar tokhosta. Det är också så här tecken som inte... Du har inte hostat någonting under hela resan upp. Ingenting. Men nu börjar det direkt han kom in i huset här. Och det har också varit på en del platser vi har varit. Att just att du börjar hosta av någon anledning. Är det någonting i huset som påverkar? Inte. Det är ju, tycker jag ändå, intressant att det händer kroppsliga, fysiska saker med kroppen i alla fall, att man känner så pass mycket. Du får fortsätta här. Vi hade pratat om de här stegen. Ska vi gå vidare till, ja det finns lite mer yta längre bort här. Vi kan gå vidare. Men det är här i vårt omklädningsrum. Så står vi inne i omklädningsrummet, byter om. Jag står och knyter skorna här inne någonstans. Så när jag tittar upp så ser jag in till kafferummet där. Jättesnabbt ser jag bara en skepnad av en man. Jättesnabbt. Så jag hinner se vilken färg han har på tröjan och byxan, men det har jag glömt bort vilken färg det var. Men Wow. jag kommer ihåg att jag såg det. Och att han bara stod och i en sekund och sen var det... Ja, helt stilla så här. Just det. Helt stilla. Raka byxor och så raka skjortärmar. Det är det jag kommer ihåg. Det låter lite så här äldre ändå om man tänker hur de hade förr med pressvecka. Ja, alltså äldre stil i kläderna i alla fall. Åldern på personen, det vet jag inte, men jag såg att det var en man i alla fall. Det var lite obehagligt. Då är jag också ensam här. Så blir man lite rädd. Händer det mer saker när du är helt själv här på kaféet? Eller är det ofta att det är flera som upplever saker samtidigt? Eller är det när man är ensam att det blir specifika saker som händer? Ja, man känner ju av det mer när man är ensam, för då tänker man ju på det mer. Det är ju lite läskigt att vara här ensam, helst när det är mörkt på morgonen och så. Men det är som sagt, det är ju lite saker som smäller av naturliga orsaker nu. Det var en kyl som gick igång och det var en frys där nere. Så att det får jag i åtanke också. Är det något mer ni har upplevt precis här? Nej, inte direkt här, men det är just när man är nere i köket och jobbar, så ska man gå upp hit till köket här uppe, hämta någonting och så står man här. Nej, jag kommer inte ihåg vad jag ska göra här. Så får man gå ner igen och så får man gå upp igen. Det är också typiska grejer som alla är med om. Det blir som bara blackout. Så nu har vi varit runt i stort sett hela byggnaden här och då har vi berättat jättespännande saker. Får vi se vad vi upplever och vad vi kan dokumentera ikväll då. Men nu är vi ju som sagt här. Har du någon aning om vem som skulle kunna röra sig kvar här som ni upplever? Har du någon teori kring det? Jag har ingen aning. Jag vet inte vilka som har bott här eller verkat här faktiskt. Och nu som sagt, nu är vi ju här i en kväll och ska försöka, och en kväll och natt och försöka dokumentera. Vad hoppas du att vi ska lyckas med när vi är de här timmarna här? Ja, det hade ju varit kul att få fram något namn så man kanske kan luska i vem det kan vara. Vad de tycker om att huset ska rivas. Det är ju också intressant. Bra. Vi får se vad som händer. Och så får vi väl hålla kontakten och återkoppla vad vi får fram på den här utredningen. Ja. Då tar vi och sätter igång att utreda Safari alldeles strax. Ja, då är vi inne på Café Safari här nu och jag tänker vi tar och kollar av lite EMF-värden. Vi tar en trifield-mätare. Men du, det var ungefär som jag misstänkte. De har ju börjat rensa ur här. Ja. De har ju börjat plocka ut massa grejer. Det smäller, vi har kylar och frysar igång. Det är mycket ljud, naturliga ljud som är. Och det borde, tycker man, vara ett högt EMF-fält också. Ja. Så vi får se. Jag tänkte vi börja gå runt bara på bottenvåningen och kolla om vi har höga EMF naturligt här inne. Och det kan jag säga redan nu när jag står här, Niklas. Det är 3-4. Oj. Du står mitt i rummet nu. Du står mitt i rummet precis här i kaféet här. Men vi kollar om de där kylarna och frysarna är som avger då. Så det
det är en märklig känsla att vara här inne nu när det är mörkt. Lite annat när vi var med Maria här inne och gick runt. Men det känns som att nu... jag vet inte, det är en jättemärklig känsla i kroppen. Det kommer hända något intressant. Det är som rysning hela tiden. Det är det här jag funderar på. Här har ni ett jävla brus, men Ja. här hör man också fryser. Är det EMF-et du och jag känner av? Kan vara. Men det konstiga är nu att den gick ner från 3 till 2 här inne. Här inne? Ja, men det borde vara mer egentligen med... Här borta har vi kylor och grejer. För här har vi en frys som står. Här ser ni, här går det upp direkt. Alltså det här blir väldigt kraftiga EMF-fält. Okej. 10. Vi har ett pipljud där inne, det är ett larm som vi hör. Och där är också med frysen. Ja. Det är ganska intressant, för här står vi på den här spotten där de brukar stå och diska. Ja. De berättar att de ser någon som står i trappen bakom där. Då ser man en mörk skugga som står i trappen i ögonvrån. Men när man tittar dit så är ingenting där. Men det är väldigt, väldigt högt ljud där. Ja. Det är nästan som man är inne på någon industri så här. Men det är ju som sagt, här har vi frys. Vi har frysar. Här har vi smällar. Om det är någon där uppe så kasta ner något för trappen eller så här. Ja, då stängs frysen. Okej, men då vet vi att frysarna kommer slå fram och tillbaka hela tiden. Ja. Vi får väl lyssna hur det låter där ute då. Sen är det också så med EMF-et här nu. Det är ett väldigt högt naturligt fält här. Vilket gör att jag tror inte vi kommer kunna använda EMF-mätarna här inne. Överhuvudtaget. För nu står vi mitt och det går upp här. Här är det 3 igen. Vi provar att ställa oss här i... Ja, det är högt. Det här är nummer 4. Här inne? Ja. Ja, det är 4 milligas här. Ja, det är lite högt. Ja, det är för högt. Då tycker jag så här, det är ingen idé att vi tar med de här mätarna nu. Nej. För det här är ju jättesvårt att avgöra ifall någonting annat kommer in. Men det är om vi skulle haft ett konstant värde någonstans. Ska vi testa att gå upp och kolla? Vi kollar också. Vi kollar där uppe. Vi kan väl säga det, Niklas. Vi har fixat och satt kameror här. Ja. Färdigt. Och det som händer, som tyvärr inte finns på film. Jag vet inte hur ni sätter på rec-knappen ännu. För det är så, när vi går runt så sätter vi ut kameran på de här hotspotsen. Och vi skulle precis ställa in vinklarna. Då sitter du, Niklas, i bussen. Ja. Jag och Lenny är på bottenvåningen här. Och du kan ju själv berätta vad du såg där. Nej, men det jag ser, det är den första gången en sån skuggfigur jag någonsin sett. Jag har aldrig sett något liknande. För det är en person som går. Så jag tror det är ni som går i ljuset på dem. Att det blir en släpbild. Men då ser jag på den andra kameran att ni är på nedervåningen. Alltså, jag blir så här chockad och inser att det är inte på räcken. Så jag trycker på rec direkt efter och ser om det ska hända. Men jag har hittills inte sett det. Det sjuka är att det här händer ju precis där. Ja, men du vet, där de berättar att det är någon som går. Ja. Och det är precis här uppe. Och de här stegen som de hörde nerifrån, de gick och så slutar de precis vart trappen börjar. Så jag tänker att det kanske har någonting med det att göra. Att det har varit som en vägg. Vi tar så, vi kollar hur det känns där uppe nu då. Och här är det skyhögt. Det är 10 milligauss här. Då blir det bara högre ju högre upp vi kommer i huset. Alltså konstigt, det är inte mot köket om man säger så. Utan Nej. det är mitt här i trappen. Jäklar vilket fält. 12, 20. 20 milligauss här. Alltså det här borde gynna energin och fruktansvärt. Här behöver vi inte köra några elpumpar. Nej, verkligen inte. Här finns det mycket EMF som helst. Och här sjunker det. 5, 4. Exakt där du stod. Vi får prova det en gång till när vi går ner. Men det är precis där du går nu, Tony. Det är den där kameran som tog den där skuggfiguren. Var det här du såg det? Ja, och så om du går dit bort. Där. Ja. Och så kommer du gående här. Mot mig hit. Så här. Ja. Sådär. Men jag såg armsvingen också. Ja, det är ju sjukt alltså. Wow, shit hörres. Jag ryser. Ja, vad fan kom det därifrån? Jag ryser här uppe när jag står. Här är det i och för sig lågt EMF. Det är lägre, här är bara 2. Men du förresten.
Det var här du fick yrsel. Ja, Och det var här jag började tokhosta. exakt. Alltså shit vad yr jag blir på den här stå. Alltså, men jag ber Lenny komma med natten. Alltså jag vet inte vad är det vanligt att du känner att man blir där? Nej. Det är på samma. Det här är någonting här. Jag kan sätta... Jag visste en fråga bara. Så vi har en sked där också som ligger på räcket. Det vore ju coolt om den flyger ner. Ja. Om vi har någonting här så du kunna kasta ner den där skeden. Knuffa ner den. Det är Ja, det var kylan. kyl. Det är kylan. Och det är där som är så... Som sagt, vi är här nu och vill kommunicera med dig. Det här är sista chansen för dig. Att säga vad du vill eller hälsa någonting till någon. Som du kanske vill förmedla någonting till. Antingen till någon som har drivit safari här. Eller om du är kvar av någon annan anledning i det här huset. Vi kommer vara här flera timmar. Du får gärna visa dig eller göra saker. Flytta på grejer om du vill. Vi går in och ner. 2 milligrader sjunker. 1. Vänta. Ja, det är det som hon sa. Eller var det där du? Ja, det är det. Ja, men det var innan det så kändes det som någon drog mig i tröjan. Men det är jag försöker återskapa med fast jag har fickan nu. Det känns som någon drog neråt. Vi får se om det händer igen. Här ryser jag också. Här inne. Ja. 0 nästan här. Vad har vi därifrån? Det är som ett litet rum. Jag vet inte vad det är för råd. Oj. Vad är det? Här har du en jävla frekvens. Är det? Varför har vi det? För... Jag kan säga att den micken var, det ska inte plocka upp frekvensen. Vad var det? Smäll ut. Vänta. Var det här ute? Här. Frekvensen är borta. Va? Den är inte kvar. Och sen small det. Det var väldigt högt. Det var precis där jag såg. Och det var där det känns som någon drog mig i tröjan. Det lät som att det kom exakt härifrån. Och det här är ju omklädningsrummet där hon har sett den när mannen står precis i rummet jämte här. Ja. Så här har vi det. Åh, får ingen fokus här. Där. Och här bak. Där är den. Där är Det är den inte som den som är. Nej, inte den. Den där känner vi igen. Ja. Den smällen innan har vi inte hört innan. Som sagt, det varierar ju i EMF, Niklas. Jag tror det blir svårt att ha en EMF-mätare här i alla fall. Ja. Men vi går förbi trappen igen. Vi kollar om det är samma. Vi tar vägen ner där. Ja. Ska du dra Niklas i tröjan igen? Om du är där, passera tröskeln igen och fråga om det där. Dra Niklas i tröjan om du är där och gå efter honom. Nej. Inget. Men vad är det jag hör? Det är en frekvens. Sen försvinner och så kommer smällen. Och du hör inte den? Nej. Ja, det var ju coolt. Vad fasen var det? Det var som att någonting passerade, gick ut från det rummet vi var då. Ja. Och det här är också ställen vi har suttit och fikat och... Det är så mycket minnen härifrån. Här har man suttit flera timmar. Vi provar det i trappen igen och se om det här Gör det. höga MF1 är kvar. Jajamän. Det är det. 9, 10,
15-20 milligas. Vad har vi här som är så starkt? Bakom väggen 25. Men det är ju jättehögt här. Och det här håller ingenting. Så bara kolla in och trappa bara. Högt men inte lika högt. Den mot väggen här. Här är skyhögt. 20-25. Då är det något bakom väggen där, men Det kommer inte dit. Nej. Men då vet vi om det, då har vi full koll på. Ja. Vi ska väl göra. Nej. Jag vill att vi tar med 3 stycken PPs. Gå dit upp, sätt hela korridoren. Och så står vi och tittar vad som händer. Ja. Man slås av rysningar när jag går upp här, precis här. Det är ju kanske det här fältet, EMF-fältet vi känner av. Ja. Som är så himla starkt precis här. Men det förklarar ju inte gestalten som går här. Å andra sidan så förstår jag varför den går ditåt i så fall. För det har jag tänkt teorin att det behöver mycket energi, EMF, för att kunna göra de här grejerna. Och du fick ju se det. Ja. Placera du ut det där först. Lägg dem lite i sidan vid tröskeln där. Här. Ja, det var där jag blev ryckt i tröjan. Okej. Var det du som ryckte Niklas i tröja? Kan du göra det en gång till? Så lägger jag en statisk vid varje. Alltså, ni ser PS9, de här små puckarna, då känner jag statiska fält. Och så lägger vi en PSD. Vi sätter den här borta, var sån här gestalten gick. Så det är statiskt där borta, statiskt här och då hade du PPs där och en PP och statisk puck där. Ja. Vill du prova en obvious? Vänta, rörelsedetektorn. Just det. Sätt den i det rummet där borta. Mot. In där vart vi var när vi fick Här. upp frekvensen och... Så får den stå där, ta det. Såg du den? Nej, Statiskt fält. Jag såg bara att- Och nu, nu. tillbaka, igen. jag ser inte det. Jag har lite irljus men jag ser att det är något som rör sig där. Wow! Du går lite rätt. Det var direkt. Den där snabb rörelse, det är sällan man ser att det var sådär. Ja, precis. Är du kvar här? Kan du göra det en gång till, du som är... Den rysningar här inne alltså, det är så jäkla starkt. Ja, här också. Extrem rysningar här. Du som precis gick förbi kameran här nu, kan du göra det en gång till för oss? Vem har vi här? Robert. Cry. Robert gråter. Robert, om du är här, om det är du som är kvar här, kan du gå fram till något instrument? Det är massa saker som ligger här. Det börjar pulsera på tröskeln. Statiskt. Bakom. Ja, den lilla röda. Det indikerar. Döm honom. Vem är du, Robert? Robert, du vet om att det här huset kommer rivas. Det kommer inte finnas kvar. Så om du är kvar här i det här huset, gråter pappa. Okej. Vänta. Är det du som andas så här högt? Va? Wow, ryser. Shit. Jag hörde något sånt här. 2 stycken sådana. En hörde jag trodde det var du som andades. Det
Det var någon som andades jättehögt. Det var frysen igen. David arrived. Alltså de andetag. Vänta, är tyst nu. Jag ska gå runt i rummet och se om jag kan fånga upp det där ljudet igen. Vem var det som var nära mig och andades här precis? Jag hörde dina tunga andetag. Alltså det var 2 stycken sådär. Jag hörde en där. Så jag bara, är det du som var sådär högt? Vi går tillbaka till mittenrummet. Alltså det var så himla spännande. Den PS, det där statiska fältet som gick först åt ena hållet, sen sprang som tillbaka igen. Stå kvar här. Stå där så du har full koll. Vi har 2 namn som sagt. David, Robert. Vi har 2 andetag redan. Det är väldigt mycket redan nu som... Och vi har statiska fältet som kom upp. Och sen sprang ner, nästan som att den fick syn på oss. Förstår du? Och sen försvann den tillbaka igen. Amanda fick jag upp också. Nu är det 3 namn. Prova ställa ut dem och se om det är något instrument som går igång. Okej, vi börjar med Amanda. Den flickan eller kvinnan, är du kvar här? Frysen. Frysen. Amanda, om du är här, kan du gå förbi oss? Jag brände till på handen och fingrarna. Det var... sved till en gång. Var det du som rörde min hand här? Fingers. Catch finger. Det var intressant. Jag pratar med mina fingrar. Ska vi prova så här då? Vi stänger av PSD-erna. Yes. Och så låter vi bara PSD längst bort. De statiska sakerna vara på. För det var det som reagerade först. Vi testar det först då. Ja. Det känns som att vi står här inne. Vi får 3 namn här. Ska kontakta Lenny snart så man kan få fram någonting om er. Ser du i korridoren nu om det är något som lyser upp? Ja, jag ser. Ni 3 som jag har ropat upp här, om ni är här och vill förmedla någonting till oss nu så är det verkligen sista chansen för er att göra det. Vad tycker ni om att det här huset ska rivas? Om ni inte gillar det, kan du gå förbi det som ligger på golvet här? Så sjukt att fokusen försvinner. Jag ställer frågan. Ja, när jag riktar den dit varje gång. Vill du att det här huset ska stå kvar? Många har ju känt av er här uppe, att ni har hört att ni har gått, promenerat här uppe, ni kanske jobbat, ni kanske har bott här när det var en bostad. Du behöver inte vara rädd för oss, vi är bara här för att kommunicera. Jag heter Tony, det här är min bror Niklas. Vi är födda och uppvuxen här i stan. Vi har varit här och fikat många gånger. Väldigt fin byggnad. Vi sätter Lenny på ditt jobb. Ja. Och ropar på honom så får han titta upp lite namn om han får fram någonting innan. Men efter det så switchar vi. Så tar jag och kör Spiritbox. Okej. Får filma. Bra. Lenny kom. Lenny här kom. Vi har fått fram 3 namn om du skulle kunna kolla upp de här. Och det är Robert, David och Amanda. Robert, David och Amanda. Ja. Tyvärr inget efternamn på dem, men väldigt tydligt på avlyssningen att de kom igenom precis. Och det var på ovanvåningen uppe. Ja men perfekt, jag börjar söka. Ja. Hittar du någonting så är det bara ropa. Jajamän. Okej. Vi switchar. Oj! Det var jag. Shit, Det var jag. Nu får den, tänkte jag. Vi kom. Det lät som ett andetag. Hörde du det? Härifrån någonstans.
energierna som är här. Jag har någonting här som ni kan prata med mig. Jag kan gråta hela dagen. Alltså, det är så. Är det gråtförtickat ledsen eller vad sa jag? Ja. Alltså det är ett andetag här inne någonstans. Alltså den är så jävla creepy. Jag vet inte, kommer det från fläkten? Kommer det från... För det är så här i örat. Mm. Det lät som någonting rör sig där nere. Så. Det var nu det small det där. Hörde du att såg du att en sked kom ner? Knuffa på den där skeden som föll på golvet. Kan du knuffa den lite grann? Eller kan du kasta upp den en gång? Och så skulle den komma upp, det hade varit otroligt. Ja. Robert, om du är där nere. Amanda, David, vilken entitet som än är där nere. Kan du kasta upp den där skeden? För när jag kör spiritboxen här. Till och med den är ju hög. Den låter högt. Men jag hör andetaget i alla fall. Det är som att någonting kommer nära. Robert. Ut. Vi vill vara kvar här. Självklart. Den här mannen jag pratar med, vem är du? Robert. Jag går runt lite här. Robert? Brukar du sitta här uppe? Robert, brukar du gå förbi här? Och till den här trappen? Finns det någon flicka här? Hur många är ni här då? Så var 20. Är ni 22 stycken här? Under. 22 under. Robert, Amanda, David, alla ni. Först har de 20. Och sen 2. Och sen ser de under. Alltså vi har ju en gruva under oss. Det här ska rivas. Ja. Men är det så att det ligger 22 stycken personer under oss i gruvorna här? Jag menar, alltså i gruvan så att säga. Fast långt tillbaka. Jag försökte till och med ställa frågan om de finns under huset. Mm. Jag menar, både män och kvinnor jobbar ju idag i gruvan. Men du menar förr eller? Förr ja. När du gjorde allt för hand, inga maskiner. Om det är någon där borta som vill prata med oss, så kom hit. Kan du föra dina steg när du går mot oss här? Kan du stänga en dörr eller smälla i en dörr? Ska vi röra oss lite ditåt också då? Ja, så att vi kör den här. Är ni här inne? Är ni under det här huset? Helt tyst nu.
Då ser vi in på konferensrummet där han har visat sig. Är det någon som vill prata med oss här? Där inne. Vem är mannen som har synts här? Vem? Så. Vem är det som har synts här? Det är mannen. Kommer igen, han kommer fram till magen igen. Vill jag inte stänga den här? Vad är det? Eller sa du? Det var jag som sa ja, i magen. Igen? Sa de. Ni får gärna lägga av med det där för det är ju jävligt ont. Vem är det som gör det här? Va? Som en ringsignal, att du trycker på en gammal telefon. Eller hur? Här inne, på något sätt känns det, förlåt om jag säger det, där känns det väldigt jävla negativt. Ja. Här känns det, vad ska man säga, konstigt. Alltså, Vad är det för smäll? Var det kyl? det är kylen. Det är kylen. Ja. Ja. Men här känns det, här borta känns det som att det är någon som går. Där känns det som vanliga energier som rör sig. Det är obehagligt som fasiken. Men där inne vet inte fasiken vad det är. Ska vi gå ner en sväng? Ja. Vi har nu tagit en liten paus här. Vi ska göra ett litet experiment här. Vi kommer också, förhoppningsvis kommer Lenny också återkoppla sig till oss. Men det vi ska göra nu är faktiskt vad vi skulle göra. Ska vi stå dockan nu? Vet du vad intressant är? Det här är också något som de har pratat om på de som jobbar här, personalen. Jag fick en hel bläcka. Att de inte kommer ihåg vad de ska göra. Man är nere i köket och jobbar, så ska man gå upp hit till köket här uppe, hämta någonting och så står man här. Nej, jag kommer inte ihåg vad jag ska göra här. Och nu beter du dig exakt lika. Det bara försvann. Jag visste inte ens, jag plötsligt visste inte ens vart jag var. Nej. Det vi ska göra, vi har en docka som vi har fått med oss efter resans gång. Ja. Och ni som känner till, vi har ju ett museum i Borås. Och vi ska prova en grej och se. För alla dockor som har kommit in till museet, de har ju faktiskt bundna energier till sig enligt de som skickar in dem. De påstår ju sig då att, ja, men att man har bundit energier i dockor. Och vi har ju med en docka här nu. Så vi ska låta vara större delen av kvällen och natten här. Och så vi kan binda med oss någonting härifrån in i dockan till museet. Okej. Så jag tänker vi sätter dockan på stolen. Du tar... Ta den. Och så kan vi placera dockan där. Så får den sitta där typ hela kvällen. Och natten när vi är här. Så när är dockan här då? Yes. Får se. Ser ju inte så himla trevlig ut den där dockan kan jag säga. Väldigt mörka ögon. Så den får sitta där. Så har vi någonting här som vill knuffa ner den så får ni göra det också. Men jag tänker vi har ju en trapp också. Jag tänkte så här, där kan vi faktiskt lägga lite av de nya step tracker grejerna. Och jag tycker vi stannar kvar, vi kanske sätter oss lite grann här och så sitter vi och tittar om det är något som vill komma ner. Vi har ju, vad vi vet, som vi sa tidigare, där uppe känns energin att de är villiga att göra saker, alltså snacka med oss. Men där borta vill de ju känns som att vi ska ha den. Men vi tar och lägger ut de här och de här kommer att indikera om det är något som rör sig i trappen så kommer det pulsera upp. Jag tänkte innan du gör det, kan inte du ropa på Lenny och bara kolla om han har fått fram någonting om de här Amanda, Robert och David? Lenny kom. Den här kom. Har du fått fram någonting på de här namnen vi gav dig? Nej, inte så mycket. Lite svårt att komma fram till något på bara förnamn här. Jag har sökt ganska mycket kring Safari här. Inte hittat någonting med anknytning till de 3 namnen tyvärr. Okej. Lenny, vi har ju också fått igenom 22. Det var ju nästan samma grej som vi ställde. Hur många är här? Och jag tyckte de sa 22.
Och sen så har de under oss. Så jag funderar om de snackar om att det är 22 döda som är instängda eller bortglömda i gruvan. Män och kvinnor. Kan du kolla det så här 1900-talet när gruvan öppnade? Om det män och kvinnor jobbade där samtidigt. Ja, jag har fått upp faktiskt här en olycka nere i gruvan. En kvinna. Om jag inte missminner mig så var hon 22 år. Wow. Ja, okej. Ja, men det kanske är hon då. Men det fanns det någon namn på henne? Nej, jag har inte hittat någon annan tyvärr. Ja, men vi fortsätter här. Vi ska testa nu lite grejer får vi se. Kvinna 22 år. Det är ju intressant. Om det är någonting med det. Nu får vi se. Vi borde kunna få fram ett namn. Och se om det är någonting kopplat hit för det då. Men vi gör så. Vi lägger step tracker på 2 våningar här. Och så ser vi om det är något som kommer ner till oss. Och då kommer den också indikera med lampor. Och det kommer räkna hur många steg som har tagits. Som har gått förbi här. Så jag lägger ut dem. Och de här som sagt, de är helt nya. Vi har aldrig testat dem innan. Nej, vi tar och placerar ut den här och jag vrider igång den. Så kommer det se ut så här. Här är ett event och det betyder att det har varit en rörelse just nu. Coolt. Sen nollar han sig, ligger och pulserar. Och så kommer nästa event. Då har det varit en till rörelse här. Då visar den hur kraftigt den har varit upp där. Så de här kommer vi placera ut här nu. Jag hörde det andetaget igen alltså. Det låter som att du har med dig någonting i så fall. Det var jag som gjorde första eventet på den jag placerade nere. Batteriet sjönk från 50 till 31% kan jag få med det. Vad sa du? Från 50 till 31%. Okej. Sjönk batteriet nu. Så om det är energier som nu har som kraft att ni kan komma gående i den här trappen. Kan ni gå förbi de här pulserande ljusen som är här? Stampa till vid dem. Ni får knuffa ner dem om ni vill. Det finns en speciell liten docka här som vi har satt på en stol här. För det är så här, energierna som ni som är här nu, det här stället kommer rivas. Det kommer försvinna. Det kommer bara bli jämnt med marken, det huset kommer inte vara kvar. Så vill ni följa med till en annan plats, så vill jag att ni kommer in i den här dockan. Följ med i den här dockan, alla energier som vill följa med. Sätt er på den här stolen, bind er vid den här. Så får ni åka med härifrån, så behöver inte ni försvinna med huset när det försvinner. Jag skulle vilja mäta något vid henne. Jag vill lägga så vi kan ta statiska fält. Vi har bra med statiska idag. Och så lägger en tempskåp och se om temperaturen förändras. Då vet vi att det är någonting som... Blått. Va? Bra! Samlas här nu. In mot den här dockan. Alla som vill följa med. Som vill lämna den här byggnaden. Så hoppa in i den här dockan så tar vi med er när vi åker härifrån sen. Jag tycker vi gör så här. Vi ger dem chansen också att kommunicera. Genom ja och nej. Så vi kör fluxen med den röda och gröna lampan. Det har vi lagt här nu. Tempskåp som känner av och de känner att det är kallt vid dockan just nu. Vi har ingenting som är statiska fält ännu som vi har haft bra med. Jag lägger fluxen i trappen också. Så om ni vill prata med oss nu, börjar ni bara gå förbi någon av de här lamporna. Så får den lysa grönt så betyder det ja. Ja, vill ni ha... Man blir lika varje gång det smäller. Så varje gång den är så jävla kraftig. Vänta. Nej, det var den där. Jag tror den gick upp den där step-tracken. Det gjorde den inte va? Nej, ingen av dem är Nej, den blinkar till. Om du är ovanför oss nu, kan du göra ett högt ljud där? Jag har en rörelsedäckare längst bort. Vi har en där. Fortfarande. Ja. Statisk styrka. Statisk i dockan. Ja. Bra, gå mot dockan där. Alltså den är mot dockan. Det är ungefär som om någonting riktas mot dockan. Bra, in i dockan bara med er. Alla energier som vill följa med oss.
Om du går in i dockan, släck lampan i så fall så vet du att du följer med oss. Mot trappen. Vill du bara titta på den? Jag hade rekommenderat att du hoppar in i dockan så kan du följa med oss. Där, framför dig Niklas. Tillbaka igen. Du behöver inte vara rädd för någonting här. Ingenting här kommer göra illa. Det var som att den kollade in dockan. Ja. Och sen flyttade sig det statiska fältet. Kör lite spelet på samtidigt. Vill ni följa med oss? Vänder jag. Någonting. Vem har vi här nu? Kolla. Det är en statisk mot dig. Med mig. Gå mot dockan där, är du snäll. Så sätter du dig vid dockan. Det lockar hit den här då. Verkligen. Gå in i dockan och så släck den. Nu är den här. Eller så kommer den. Det är jätteintressant där. Ja, det där var ju väldigt nära. Ja. Jag tycker det är väldigt coolt att vi kan också mäta att det kommer statiska fält kring den här dockan. Och det är som är intressant att den rör sig bara runt där. Och nu har vi bett den som att gå in i dockan. Och vi får se om den kommer tillbaka igen. Ja. Jag har ett till instrument jag ska testa här nu. Och den kan du också komma in hit. Påverka den här. Du kan stava ditt namn till mig. Du kan också beskriva om du är ledsen, glad eller arg. Så den här Envoy som jag har här nu. Ligger den och går igenom alfabetet. Och när den får en fluktuation här. Så kommer den välja en bokstav. Så ser vi vad den stavar. Hur många är ni här inne nu då? Kan ni komma hit bredvid mig? Och påverka den här nu och se hur många ni är här. Känns det som att man skulle vilja gå upp och prova den precis här uppe. Ska vi ta några steg upp bara? Shit, vilken jävla vägg det var. Jävla konstig känsla där uppe alltså. Ja, vad känner du? Det börjar bli en yr. Ja. Och illamående när jag är här. Hur har folk kunnat jobba här? Alltså jag hade inte klarat av det här. Jag är helt slut på att gå upp för den där trappan. Är det ni som påverkar folket som jobbar här? Det som nu ligger och pendlar hela tiden med ja, nej, ja, nej. Så får de energin att välja själv. När de säger ja eller nej. Jag lägger den här på stolen. No. Nej. Det fick jag inte göra. Vill du att jag ska ta bort den från stolen? Jag kan backa från den igen. Är du fast i den här byggnaden? Du som har gått här kanske år ut och år in. Är du fast här? Behöver du hjälp? Vi sätter oss. Precis som vi sitter och ska fika. Så har vi någon som har arbetat här, kan du komma och servera oss här? Alltså det är ganska coolt när man går upp hit. Det är som jag sa, hur har man kunnat, alltså folk jobbat här? Alltså hur kan man gå upp hit och känna det här? Och sen plötsligt, jag känner hur jag blir tom i huvudet. Jag tappar vad jag håller på med. Och det är exakt det de har berättat om. Ja. Att de kommer att glömma bort. Man bara, du ska göra, och sen bara, nej vad fan skulle jag göra för någonting? Och det är flera, verkligen flera som har jobbat här som pratar om det. Jag sitter kvar, jag ska se om jag kan få lite ord. Se om jag kan börja stava åt. Om vi har någon där längst borta, kan du bara visa det för oss? Ställ dig och titta ut från dörrkanten där. Det kom. Det. Nu kom det någon med D-I
Nu kommer det. Dim. D-I-M. Dimr. Vem har vi här nu? D-I-M-R-F-U-K. Nu tog den en till. I början om igen. Dim först. Tog den en till. Kan du, nu vet du hur den funkar. Kan du knacka vid trappan? Hörde du? Det är så lätt. Ja, trappan. Som att någon ställde sig i trappan. Bra, nu vet du hur den funkar. Kom och knacka på den fler gånger. Var det du som kom upp så knacka på den här fler gånger. Om det är Robert som är med mig här nu, kan du knacka på den här bredvid mig nu? Direkt. Ja. Och Y fick jag som för yes. Och fortsätter. Se. Och för att den där ska reagera. Så här, just nu är den på tapp. Att den ska röras. Röras i så fall. Ja. Jag är sådär. Och den fortsätter. Kolla. Hela tiden. Den bara spottar ut massa bokstäver just nu. Den tappar överallt. Ja. Stänger den en sväng. Ska vi bryta den här sektionen? Tycker du? För jag tror vi gör så här, vi går ner och kollar om det är något som hänt där nere. Jag funderar faktiskt om vi ska testa sen att jag sätter mig här med hörlurar och ögonbindel. Mm. Och så kör vi. Så ställer du en massa frågor. Så ska jag bara försöka slappna av och se om jag också får se några bilder av den här personen. Eller personerna. Och lyssna på spiritboxen och se vad de säger någonting. Ja. Vi ska testa. De brukar säga att det är Esters metod. Men jag vill testa det. För att jag vill uppleva energierna på fullskaligt här. Tony, du kommer ju ha kameran. Du kommer ställa frågor. Jag kommer köra en noise cancelling. Spiritbox. Sen kommer jag också täcka för mina ögon. Det är en sån här. Sen kommer jag bara sitta här. Och jag kommer blunda. Jag kommer låta energierna röra i mig. Jag kommer låta dem kanske förmedla bilder. Det vore jävligt häftigt. Och säger jag sätter mig på den här stolen. Kepan på. Lurar på. Så om vi har någon här med Niklas nu. Skrik ut ditt namn i hans öron där. Via hörlurarna han har på sig. Kan du visa dig hur det ser ut till honom? Så han beskriver det. Ta bort tallriken. Vilka tallrikar där nere? Vid bordet, här går jag. Vem är du som går här? 43 år. Sen en kvinna som kommer gå där, vänta nu. Hon har krulligt hår. Vit skjorta, det ser ut som att hon är en typ ett mjölkbud eller något. Kommer med någon vagn, ser jätteglad ut, rött hår. Vem är du? Den kvinnan Niklas beskriver nu. Hon ramlade ihop. Det sa de, det var inte det jag såg. Jag ser bara att hon hoppar ut ur bilen, ser glad ut och bär på någonting. Som att hon ska leverera någonting. Det var intressant. Det var en kvinna som sa att ni får mer kontakt på dagen. Okej, skulle att du ska vara här på dagen. Vem är du? Säg ditt namn till oss. Och någon tjej som skrattar. Wow. Det var någon som growlade. Shit. Det där var inte... Fuck. Det var som... Det var ett mörkt growl. Vad är det för mörkt som är här uppe nu? Många pratar om olika väsen. Det finns en gruva här till exempel.
Är det Lite till. Är det någon form av väsen som är här? Är det någon form av väsen som är kvar här? Som är Nu är jag redo. Om du är redo här, kom mot mig nu. Det finns massa instrument här på golvet. Spring förbi dem. Skrik ditt namn till Niklas högt. Jävligt konstig min du har. Du som andas sådär. Vem är du? Häng kvar i honom. Se att du är vid Niklas nu, för du andas väldigt märkligt här. Håller du kvar Niklas? Vem är du? Se att du Eld. Eld. Visa dig bakom Niklas. Som ett ljusfenomen eller som en skugga. Du som är här, visa dig nu. Det är din chans att göra någonting. Gör någonting som vi aldrig tidigare upplevt. Framme vid dig. Om du är framme här, visa dig nu. Jag känner honom. Det är en tjej som står och ler. Mörkt långt hår. Jag är alltid glad. Är det du Amanda? Som vi har fått igenom. Är det du som är här nu? Det ser ut som man har samiskt påbrå. Sluddrar du när du pratar också? Och Niklas hör ju inte mig nu. Han är på luren. Han har på ögonbindel. Han får till sig bilder verkar det som. Det är ganska intressant. Det har vi aldrig provat innan på det här sättet. Anna-Lena. Anna-Lena. Om du är här Anna-Lena, kan du gå förbi någon av de här röda Nej, lamporna? vi är två. Ni är två. Kan du gå förbi de här lamporna som är i korridoren i så fall? Nu är det en man här. Den mannen som är här, vem är du? Ser ut som... Hår på sidorna och kalt på huvudet med värsta mustasch. Pipa. Ja. Vem är du? Som Niklas beskriver nu. Ut bakom mig precis. Jag är på väg upp för trappen här. Ditt lilla äcke. Tycker du att jag är det? Gör ett högt ljud om du tycker att det är jag som är det. Känns verkligen som någonting är med mig här nu. Antingen uppe på trappen eller runt. Börjar andas sådär. Är det mig du pratar till nu? Jag befaller Jag dig. ser en fisk, alltså en filékniv. Fiskefilékniv. Du har inte sagt ditt namn ännu. Säg ditt för- och efternamn nu. Det blir iskallt här när jag säger det där nu. Det blir iskallt här när jag säger det där nu. Det blir iskallt här när jag säger det där nu. Nu är han framme. Jag känner det om det är du som är här. Det är iskallt runt mig här nu. Gör någon... Erik. Heter du Erik? Sa du det? Släpp inte in han. Vi är här för att Fråga den komma... omtalade. Det här är din chans att kommunicera med oss så du vet.
Det här huset kommer rivas. Kommer inte finnas kvar. Kommer jämnas med marken. Och marken kommer sjunka ner i ett hål. Vad tycker du om det? Jag funderar om du ska ta ut kniven. Vilken kniv pratar du om? Då blir det lätt. Lätt för vad? Niklas pratar om magsmärtor. Jag känner också lite magsmärtor. Hur var det? Ja, det är så jävla sjukt när man kör det här. Det som trycker på från bakhuvudet. Men jag märker inte ens att mitt eget huvud faller framåt. Så jag får kämpa för att få upp det. Du andas jävligt tungt också. Då tänkte jag på det. Typ så här. Ja, det Som en... med ett tag var det helt... Och nu känns det som att vissa... Alltså rösterna i snacket är bara som... Och så blev det bara... Jag märkte att hur jag försökte koncentrera mig djupare. Jag försökte bara tänka och se. Så det var bara svart. Kolla en gång på dina ögon här. Det ser väldigt... mörka innan. Det ska nu försvinna här. Hur känner du det? Känner du dig påverkad då? Nej, men det var jävla intressant att göra det. Alltså det blir... Alltså Jesus. Du beskrev mycket grejer. Bilder. Ja, men alltså de bilderna som kom. Alltså det var som... Tänk, har du sett på tv eller någonting när någon sitter och letar gamla annonser på en sån här maskin? Ja. Det är bara... Och den där jag försökte hela tiden. Vad är det som upprepas? Vad är det som ger mig? Och bilderna så har jag kvar. Alltså när jag skulle försöka beskriva kniven, den filékniven. Först var det en kniv. Och då vill jag ju veta hur ser den ut. Är det en fällkniv? Jag vet att jag ser handtaget på kniven. Men sen ser jag också den här speciella som en filékniv har. Ja, jag fick inte fram någon namn där. Ja, fick Anna-Lena. Erik vet jag att jag sa. Erik, Anna-Lena. Ja, och det var också så här. Det var så starkt. Hon hade så långt svart hår och hon... Värsta fina leende, bara stod och tittade på henne och bara log. Och så sa hon det, jag tror hon sa alltid glad eller någonting. Tror du att det är att hon är här? Eller att hon är på den här platsen? Eller att hon är här? Förstår du vad jag menar? Eller såg du henne någon annanstans? Nej, alltså det var bara... Framför dig här? Alltså det för mig, det är som att jag tittar på foton, förstår du vad jag menar? Foton som går skitfort. Och så försöker jag bara... Det är som ett memory. Av alla bilder som passerar så återkommer flera. För däremellan går det många... Till slut så säger jag okej, det finns ett mönster, det repeteras. Helt galet. Skithäftigt. Ja, coolt att det har vi aldrig testat något sånt där. Nej. Och det var just hennes leende var sådär. Men sen är det gubben som kom igenom. För att, vet du hur ska man kalla det då? Kladioskop, vet du vad det är? Ett kladioskop, när du får en bild och så kan du dra isär den så är det likadant på båda sidorna. Han börjar växa fram bara så, från mitten och ut så här. Och då började jag se att han var så flintskallig här. Och så hade han, du vet, sån här mustasch. Och så såg jag här nere hade han någon slags pipa. Och så bara ditt lilla äckel eller något sånt. Menar han, till vem sa han det? Jag vet inte, han sa bara rakt ut. Och till, han menar mig. Mot dig, titta för det dig var också. efter hon den här, jag tror hon hade samisk på. Jag såg inte att hon hade någon samiska dräkt på sig. Hon var bara... kolt eller något. Nej, alltså, du vet ju som... Ansiktsdragen, allt det här. Det var så jävla galet. Det är som att jag upplevt jag sett en film. Förstår du? Skithäftigt. Du beskriver ändå om man tänker hur de såg ut förr, det här med mustasch, speciell mustasch. Alltså det känns som att det var lite längre tillbaka. Ja. Men när han säger det där, då tar jag det lite som att det var någonting att... Ja, det var ingenting här att göra eller någonting. Och sen, jag vet inte, jag har ingen aning vad som har varit här på marken innan. Nej. Alltså... Hur har det varit här? Alltså men jag kommer ihåg hennes leende. Det var fridfullt, förstår jag menar. Ja. Men jag tänker lite grann också om man tänker hur samerna har haft det. Alltså, hur det var förr i tiden. Alltså, det har ju varit väldigt tufft och just som allt som de blev utsatta för också. Ja. Och jag kan tänka mig så här glåpord som skulle kunna vara något sånt där. Ja, precis. Ja, vad häftigt det är. Det här var skithäftigt. Det här vill jag göra igen. Det här var, alltså... Just nu känns det som att jag suttit och kollat en lång film och jag försöker bara komma ihåg handlingen. Ja. Helt galet. Ja, men jag har ju spelat in allt. Vi har ju alltid kunnat titta igenom. Men det som händer när de kommer, det känns som att... Förstår att jag sitter där och så... Om de sätter handen på mig och trycker ner mitt huvud. Jag märker inte ens att mitt huvud faller.
Utan jag bara slappnar av så jävla djupt. Och sen märker jag att och sen ska jag försöka resa upp det och då är det som ett motstånd. Ja, intressant att prova. Ja, det var skithäftigt alltså. Vi pausar den här sessionen då. Och så Gör tar ner, drick lite vatten och så kör vi på igen. Jo. Tänker vi testar en EVP-session och då tänker vi spela in den med LaxTon-appen. Vi använder den EVP Recorder och så har vi den här lilla manicken, en EVP Spike Detector. Så är det något ljud som kommer igenom så kommer vi få det indikerat även på en lampa som blinkar till. Då fastnar värdet och sen fortsätter det hända, kommer igenom ytterligare ett EVP så kommer den indikera ytterligare en gång. Det är mest ljud här nere så jag tänker ska vi klara av det så måste vi gå upp en våning. Och sätta oss i mittenrummet på en stol där så ska vi se om vi kan få igenom någonting. Och så lyssnar vi i realtid om någonting faktiskt kommer igenom. Testa. Dra igång den här då. Hallå? Så vi ser. Så indikerar den på att jag pratar. Exakt så funkar det. Dra igång LaxTon-appen också. Så sätter vi på EVP. Då tänker jag att vi kör en session och så lyssnar vi igenom den direkt också. Ja. Om vi har någon här med oss nu, kan du säga ditt namn? Vet du om att du är död? Hur gammal är du? Vet du vilket årtal det är? Är du fast i det här huset? Vill du hälsa någonting till de som äger det här huset? Stoppa där. Ska vi lyssna igenom och se om vi hör någonting? Ja. Om vi har någon här med oss nu, kan du säga ditt namn? Vet du om att du är död? Hur gammal är du? Vet du vilket årtal det är? Är du fast i det här huset? Ingenting som vi hör är ju jättetydligt. Om vi fångar någonting här som inte vi hör just nu så kommer vi lägga in det i så fall. När vi gör analysen på det. Men just nu var det ingenting där. Nej. Det är så här, det är mycket ljud, svårt att höra. Vi går in i rummet jämt här, det är lite tystare där i alla fall. Så får vi gå in bakom väggen här så vi kan fånga något mer. Så provar vi en till session. Har vi någon med oss här? Säg ditt namn till oss. Vad tycker du om att det här huset ska rivas? Ljud där. Vart kom det ifrån? Från trappen. Är det du som är vid trappen nu? Säg ditt namn till oss. Vill du hälsa någonting till de som äger det här huset? Kommer det i halsen igen? Igen? Ja. Pausa här. Det är som att de vill... Det är som att de vill tala inom min... Genom dig. Ja, det är helt sjukt. Vi provar att spela upp det här för det. Har vi någon med oss här? Säg ditt namn till oss. Vad tycker du om att det här huset ska rivas? Det var smälla. Ut där. Från trappen. Den har vi med. Är det du som är vid trappen nu? Ingenting tydligt. Vi fick ju smälla där i alla fall. Men det hörde vi också. Men jag hörde genom kameran också. Ja. Det är svårt att identifiera när man sitter med lurar. Det är ju det. Och så har vi mycket störljud. Det Ja, är väldigt mycket mycket. kylan som smäller av sig. Precis, men vi har ju provat. Jag har ju Ja. provat det definitivt. Och det handlar om att testa allt så mycket som möjligt när vi ändå är här. Vi måste ge det en ärlig chans. Vad tror du om vi tar och
lämna huset en stund. Ja. Vi placerar ut en åtelkamera på andra våningen här där de har sett den här mannen när de stod i omklädningsrummet. Som tittade på Maria när hon stod där. Det vi gör nu, vi lägger den här kameran, återkameran, den här kommer ta och spela in, tror jag, i 60 sekunder om någonting rör sig. Men det kommer skicka en bild till Tonys telefon att någon rörelse har hänt. Så vi kan lägga den nu i omklädningsrummet. Den kommer då vara riktad mot vart den här mannen sågs. Och allt det här är ju IR i den här, så den har massa IR-dioder. Så när den börjar spela in så är det night vision om man säger så. Så vi går dit bort och placerar den. Sen går vi ner. Okej, vi går ut till bussen. Ja. Och sitter vi där nu så ser vi ifall någonting händer. Ja, absolut. Okej, vi har varit i bussen nu. Vi har suttit och tittat på övervakningen och väntat på att få ett sms att det kommer någonting. Så ingenting vad vi tror har rört sig där. Jag kan ju säga, jag har ju med mig telefon. Den är ju inte i flight mode nu för annars får vi inga sms. Nej, precis. Så att den är ju igång. Men den påverkar ju inte knäckten. Ja, precis. Men vi går den här vägen och så går vi ut genom den här dörren igen. De energierna som vill ställa sig framför mig och visa sig, så har ni chansen till att göra det nu. Det luktar nybryggt kaffe. Ja, Eller hur? faktiskt. Är det du som har gjort kaffe här inne? Det luktar inte innan, det luktar kaffe här Det inne. luktar kaffe. Och det är här de har sett det här. Alltså, vad fan i magen på en gång. Vadå? Få tryck, det är som att någonting nyper mig i tarmarna i magen. Du pratade om någon kniv innan, att det hugger eller att det är en kniv. Nej, alltså Inget sånt. de vrider på mig som att jag... Där. Jag hade något som mappades upp. Är det du som gör det här varenda gång jag kommer in i det här byggnaden? Och upp för den här trappen är det ju där låtelkameran är. Om det är någon i den trappen kan du komma ner till oss. Och här hör ni också det här piplarmet som vi har hela tiden. Det är väldigt, väldigt högt ljud där inne. Men du som visade dig lite snabbt här inne. Följ med oss ut då. Vad luktar det nu? Luktar det som... Bullar. Fikabröd tyckte jag. Om det är någon som sitter på de här borden. Kan vi sträcka upp en arm så jag kan se er? Det är dockan. Det är en energi som sitter på dockan. What? Dockan är under där. Där. Tack! Så den energin som nu, du kommer följa med oss. Det här är så jäkla intressant om man tänker på att vi bad det som var att connecta till dockan. Och nu har vi någonting stort som sitter vid dockan. Det här är ganska intressant. Vi bad det här statiska fältet som genererades. Kolla om vi viftar med armarna och pekar ut åt det hållet. Ja. I spegelvänt. Lyft upp armen. Om du har bestämt dig för att följa med oss. Höj din arm. Där, kolla. Där ja. Bra, håll upp dem med. Båda sa du? Ja, tack. Båda händerna i luften. Ja. Du kommer få följa med oss. Kolla. En är fortfarande kvar. Coolt. Man skulle nästan vilja ha... Stå kvar, jag måste hämta en kommunikation va? Vi tar och lyssnar. Ja. Va? Det som söks in i dockan. Gjorde det? Ja. Johnny fick jag. Vänta. Johnny. Nej. Ingenting. Johnny, om du är kvar där. Kan du komma hit igen? Den som drogs ihop och som ner i dockan. Va? Det var riktigt häftigt. Alltså direkt jag bara pratade om att jag hämtade till verktyg, kommunikationsverktyg. Ja. Eller avgörelsen så drog det. Ja. Eller söks ner i dockan som du säger. Men det blev så här, först var det som en vanlig och sen drogs det ihop till liten och så nu är det någonting Nu är vi i trappen. Ja, vad är det? Åh, fan.
Du som är här nu, kom ner hit och ställ dig framför mig, är du snäll. Kallar på någonting, fick jag upp. Vi kallar på dig här, du som är i trappen. Okej, vi gör så här, vi går vidare då. Det här var jävla intressant. Vi har bett dem komma till dockan. Vi får en uppmappning vid dockan, någonting som sitter. Och sen när du ska gå iväg och hämta kommunikation, så bara... Först blev den lite mindre och sen blev den bara... drogs ihop. Vi går upp här. Vi har 5 events på den där, så vi går fri utan att den... Vi har 5 på den också. Om ni sitter här uppe, sträck upp era armar igen. Vinka till oss så ser vi er. Ingenting. Alla energier vi har pratat med idag. Där var det någonting. Har vi någon där ute? Fortsätt här. Vi ska inte gå in för långt i det här rummet. Det var rörsdäckare där, ja. Vi ser, hålla stick in armen. Kommer en låt, tror jag. Nej. Men ingenting här heller. Okej, så enda uppmappning vi fick, Ja. som var otroligt jävla häftig, det var ju vid dockan. Ja. Precis det jag var bett om göra. Gå till dockan om ni vill följa med. Så alla energier som är här runt omkring, vill ni följa med oss så gå till dockan. Fäst er själv vid dockan så tar vi med er härifrån. Coolt. Det är sjukt när man tänker på det, vad vi har bett det attachat till dockan. Vi fick det här med det statiska runt som gick in i dockan. Vi tar en knäck ett tag senare och vi får upp mappningen där. Jag ska testa en grej. Vi ska gå tillbaka till rummet längst bort där vi har gjort de nästa sessioner. Vi har alltid dragits tillbaka dit. Här och där borta tyckte jag tidigare var skillnad. Kan säga, här känns det nästan som att det har lämnat. Alltså förstår jag menar, energin är inte kvar här. Jag tänker, nu har vi en återkamera bakom oss. Frågan är, ska vi ändå dra in knäckten och bara titta in i det rummet där han sägs ha mappats upp, eller stått i alla fall. Det kommer kanske inte att skicka sms då, att vi provar det en gång bara. Kan du visa det för oss en gång? Skjorta, byxor. Inget. Nej. Så kolla om du ser en uppmappning på den. Syns det? Ja. Bra, för det jag tänkte säga, vi kan ha den riktad så här så ser vi om det är någonting som kommer gåendes mot oss. När vi sitter kvar här. Fick sms att vi gick in som vi pratade om innan. Och då funkar den som det ska, som ni ser. Så gick vi in i bild. Där är jag öppnar dörren. Och där dörren öppnas då. Bra, då vet vi att det funkar. Yes. Slave, dräpt. Vem har tagit ihjäl någon här? Devil. Devil guy. Djävuls pojke. Eller djävuls... Djävuls grabb. Stay or mad. Vad är det den säger? Blir du arg om vi är kvar? Den här onda pojken eller onda mannen. Vad är det som händer om jag är själv här? Ska du prova? Jag tänkte om jag ska göra det. Together. Den säger då together night time. Tillsammans på natten. Så jag tänkte om jag kör en obvious och sitter kvar här uppe. Okej. Ska jag gå ner på bottenvåningen och vänta där då? Jag tänkte säga, du kan ju sitta där nere och se om det är något som händer. Ja, ropa på dig i så fall. Ja, precis. Slade igen. Dräpt.
Vem är det som har blivit dräpt? Hört? Vem är det som har blivit dräpt och skadad här? I september? Eller skadad, dräpt i september? Om du kommer gående mot mig. Kom gående mot mig här. Han. Vem är han? Disease. B. Pray. Boy. Vem är pojken? Om du kommer och så springer förbi mig här. Eller kommer och ställa dig framför mig här. Kan jag få höra när du springer där uppe? Om det är en liten pojke som är här, kan du springa här uppe? Hur känns det? Hur känns det där nere? Ja, det är lugnt här. Inget som händer på instrumenten, inget ljud utom kylan. Där uppe då? Nej, det är faktiskt helt okej. Det är väldigt bekvämt. Ska vi prova byta? Vill du prova sitta? Kan jag gå ner för att se om du får en annan känsla? Okej, då är jag själv här uppe. Någon här som vill prata? 100 tears. 100 tårar, liven, lämnar, minnen. Nu kommer det ganska sorgliga grejer här. Jag förstår, det här huset som sagt kommer inte finnas kvar. Det här är bland de sista dagarna innan det här rivs, det här huset. Ni verkar som att ni kommunicerar via Augustin här nu med att det är 100 tårar. Säd har ju kommit innan också, att man är ledsen. Vad tycker ni om att det här ska rivas? Some evil will across. Rebecca fick upp ett namn här nu också. Okay. Rebecca. Nu kom det igen, tears. Ledsen. Det här är bland de sista gångerna ni har chansen att prata med någon, som sagt. Det här huset kommer inte finnas kvar. Men marken kommer inte vara som den är, eller som den alltid har varit här. Börjar prata lite grann om mätberget, bitar, jag vet inte vad de menar riktigt nu. Är det någon av er som behöver hjälp från den här byggnaden, att ni är fast här? Reveal him, boy. Fick du boy också? Ja, devil. Ja, det har jag också fått. Boy devil. Boy devil. Avslöja, med, lukta, titta. Prata om kroppar här också. Släpp lös kropparna. Finns någonting under oss här? Tidigare portal fick jag precis så. Tragisk portal. Jag kommer upp. Ja. Alice fick till namn.
Men inga efternamn, så det är så himla svårt att söka på för Lenny, tänker jag. Ja, nej, precis. Det kom upp för trappen, det var bara... Så jag tog ett steg tillbaka. Det var varje gång jag går upp här. Ett motståndare på Det är ett motståndare när man kommer upp här. Gå hem. Ja. Och skratt. Den var tydlig. Det är jävla röst. Gå hem. Vad kommer ni göra när inte det huset finns kvar? Det jag tror är så här. Undrar om informationen på det sättet går fram. För tänk om det är som det var i deras tid. Det är fortfarande så här. Den väggen är där. Det är det här. För de spelar ingen roll. Även om det huset rivs. Så är de kvar i den här dimensionen eller på den här nivån ändå. Men de energierna som fattar har ju ändå gjort det som vi bad om. De gick till dockan. Verkligen. Det är ju helt otroligt. Och få det statiska fältet som vandrade in mot dockan. Ja. Och sen uppmappningen. Det enda vi får uppmappning på här. Jag fick lite grann i disken där. Bara ett ögonblick. Precis. Men sen var det ju där den längsta delen var egentligen. Jag tyckte det lät som att jag sa vi gömmer oss. Och det är lite grann så de vill inte prata om. Vi får inget konkret vad de kommer göra. På den här vägen. Men det kanske inte spelar roll. De kanske inte är det som du säger. Det kanske inte är bundet på det sättet i själva huset. Nej. Utan om det nu är, om man tänker att det här huset kommer ändå stå här. Ja. Fast det inte står här. Ja. Förstår du vad jag menar då? Ja. Rent frekvensmässigt, energimässigt så är det här huset kvar. Men tänk dig så här, när allt har rivits här. Och en viss dag, speciell dag, då kan du gå och ställa dig och titta mot den här gropen. Och vart det här hålet, eller vart det har blivit helt nedmejat alltihop, det finns det kvar. Så ser du scenarier när folk går i trappor och så här upp ingenstans. Och det har vi hört talas om, folk har ju sett det. Gamla trappor som går mot husen, man ser folk gå upp bara i luften och in i väggen. Ja. Det här är ju också... Så tänk vilka områden i hela Kiruna det kommer ske i så fall. Ja. Allt det här som vi ser och framför, allt alltså nere i delen av centrum. Precis. Av det gamla centrumet. Tänk hur många så här olika ljusfenomen man borde kunna se. Ja. Det är ju värt att kolla upp sen igen. Det känns som att Kiruna kommer bli en spökstad. Definitivt. Och det är inte, tänk hur många få, alltså det är inte många städer där man har flyttat en hel stad. Nej. Det är helt otroligt. Ännu en byggnad i Kiruna som tar sina sista andetag. Inom kort så kommer inte denna anrika byggnad som vi som barn spenderat så många timmar i och haft så många minnen från finnas kvar. Även denna byggnad kommer få ge plats åt de håligheter som skapats på grund av gruvbrytningen som närmar sig de centrala delarna av Kiruna. Café Safari är bara en av många byggnader som nu ska rivas och bli en i raden av byggnader med över 100 år av livsöden och minnen som plötsligt raderas ut. Än idag så funderar jag på vilka energier som fanns kvar på kaféet. Och intressant att det hade den kraften att avge fysiska fotsteg, starkt obehag och visa sig som en av de tydligaste skuggor som Niklas någonsin sett. Tyvärr så hade vi inte på inspelning av övervakningskamerorna när Niklas såg detta, eftersom vi var i full gång att ställa in alla kameror. När det gäller kommunikation så fick vi många scenarion, bland annat om en same och siffran 22. Om denna siffra har med hur många som har fått sätta livet till i gruvan eller om det har med en ålder att göra kommer vi nog aldrig få reda på fullt ut. Det som rör sig i byggnaden triggade också igång vår rörelsekamera i det utrymme som anställda sett en gestalt stå. Det som är intressant är att de enda gångerna som vår rörelsekamera aktiverats under alla våra år vi utrett så har det bara skett i Kiruna. Första gången av vår första utredning av Centrumhuset och nu Café Safari som ligger knappt 100 meter ifrån Centrumhuset.
Dockan som var med på utredningen finns nu på museet att titta på. Och kan det vara så att det som fanns på kaféet nu har kopplats ihop och bundits till dockan? Under utredningen så såg vi ett statiskt fält som vandrade runt och pekade mot dockan. Och märkliga saker har börjat hända på museet efter att den kom in efter utredningen. Trots att den inte ställts ut ännu och är i vårt förråd tillsammans med alla andra objekt från Café Safari, så är det ett stort obehag att gå in till dessa objekt som nu väntar på att ställas ut. Man kan inte undgå att känna en sorg nu när alla dessa byggnader kommer att rivas eller flyttas. Frågan är om man kommer se de energier som var vid Café Safari sväva ovanför dessa platser som ljusfenomen, eller om det var för sista gången i Kirunas historia som dessa själar kom till tals.